Välkomna till Swedish Quality, som idag spelar Robocraft med mig Lansson. Idag är det bara jag som spelar. Men ja, här borde vi hitta på en sådär. Det här är mitt mitt flygplan som jag gjorde i en video som ska laddats upp. Ja. Så här ser den ut, om ni inte har sett den videon, menar jag. Ganska simpel. Men ganska många såna här sköldar, för jag gillar sköldar. Och de är jäkligt bra också. Men jag såg att jag hade såna här tokens. Okej, jag sa det fel, men ja, vem vill se. Vilken tier? Vi behöver någon tier 5. Den där är 5. Ska titta om det finns något annat viktigare att låsa upp. Då ska jag låsa upp från tier 4. jag får be om ursäkt om jag hostar lite då och då. Men jag är lite förkyld. Vad tar fan? Ja, ah, men ja, ah, nu. Här har vi lila block. Jag har inte ens köpt några andra block. Men, ah, jag måste börja göra det. Så att. Okej. Okay. Men då testar vi köra en match med den här. Jag har ännu inte kört någon match. Så vi får se hur det går. Så ja. Nu börjar jag ladda. Och där kommer jag in. Åh. Jag vill ha en sån här. Vad heter det? Boss battle vill jag ha. Okej. Okay. Vad har vi för lag? Har vi någon hel? Nej. Vi har ingen heler. Inte de andra heller. fan. Åh, shit. Åh, oh, kolla den där. Det ser ut som en. Jag vet inte. Den såg så cool ut. Det här är någonting jag. Oj, bör fixa. Där om man tänker upp en. Där är ganska stort utrymme. Så jag har inte fixat. Men vi får se. Det kanske inte är något problem. Bara att det ser dåligt ut. Ja, fan. Den är lite för svår att flyga. Märker jag. Gavla. Sniper. Varför? Kom igen, kör då. Åh nej. Nu vet jag att det går dåligt. Det här är inte bra. Det här gick inte bra alls. Så jag. Jag kommer tillbaka. Nej, jag har hittat en annan match. För det här kommer inte bli så mycket roligare än så här. Mm. Ja, men jag är snart tillbaka då. Ja, då var vi tillbaka. Nu är jag inne i en ny match. Vi ska se hur det går. Det förra var inte riktigt så bra. Det kan bero på hur. Ja, vad jag gjorde. Det är lite svårkörd, styrd. Det är den här turnusformen. Alltså om jag ska flyga nära backen och så, då kan jag knappt styra den. Alltså. Wow. Alltså om jag. Jävlar. I och med att jag är ett flygplan så kan jag köra högre upp än han. Men att han har sina vapen på den sidan så blir det svårt för han att träffa mig då. Okej, okay, håller ner skjuten. Då kör vi efter.
Oh, den träffen måste gjort jävligt ont. Ah! Nu går det bra. Bara man har lite höjd på den här så går det bra. Där nere är den. Det var inte så jättebra. Jävlar, jag trodde jag blev avskjuten en ring eller något. Det blev jag inte. Ah! Shit! Shit, sniper! What the fuck? Oh yes! Jävlar, där är en kille. Ska jag skjuta eller inte? Jag är ganska körd. Om jag skjuter, då kanske han... Vem? Åh, fan. Aha! Jäklar vad lång. Han satt fast. Kolla hur många snipers han har. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nej, 11. Tror jag. Ja, 11. Jäklar. Här har vi en liten kub. Den här verkar inte så stark. Fast... den är i 100%. Jag har kommit upp i TR5 med den här. Fan, min hals är jättekonstig. Ska vi se om vi vinner eller om vi förlorar. Okej, kom igen nu. Kör fortare. Hopp. Alltså. Man är helt körd här. Vi har ens ramlat ner i det här hålet. Kan inte zooma ut. Jaha, nu är det bara. Om han där klarar sig hit. Och kan vara här ett tag. Då har vi berett. Stå still. Kör runt i en cirkel. Det är bra. Åh, jäklar. Blå verkar gå fortare. Ja, kanske. Nu gör den det. Nu går den fortare. Ja, det gör den. Fan också. Det var ju synd. Att de skulle vara två stycken där borta. Eller flera. Där förlorar vi. Ja. Connect it to server. Hur mycket får vi då? Vi får väl lite pengar. Ja, fast det var inte så mycket. 1008. Jag har även det här fordonet. Det är inte klart på långa vägar. Men jag håller på med det. Så har jag den här. Helikoptern. Tänkte att vi kan köra. Eller vänta. Ja. Så här ser den ut. Vi kör en till match med den här för att försöka få den här bonusen och vinna. Och se hur
bra den är, om den kan bli bättre än sådär. För jag tyckte det var ganska bra, men... Mm. Ska vi se hur lång tid tar det här. Datadatadam. Så nu. Vi har en helare, det är bra. Då har andra också en helare, det är dåligt. Vi får se hur det går. Om man lägger till där bak, där jag har de där små vingarna. Om jag sätter stora vingar där, då svänger den bättre. Jag vet inte vad jag vill göra det. För den ser mycket bättre ut så här. Shit. Aha, han såg mig. Hej. Oh, miss. Plasma bomber spotted. Oh, jag träffade honom. Vad fan, min hals. Oj, oj. Ja, ursäkta för det där. Vart är healen? Wow. Är jag blind? Dog han? Ja, han måste ha dött. Jag ser han ingenstans. Här, han dör. Ah, nej! Okej, det där gick dåligt. Och där var det killar. Åh jävlar, sniper. Ah! Wow. Oh shit. Plasma bomber spotted. Ja, jag vill åka till honom. Jag vill ha honom sällskap. Jag skyddar honom. Oj. Kan den inte ligga stilla? Kan jag få problem på den? Ska vi se om det kommer någon? Jag bör fixa till några små fel i den här konstruktionen. Men att den, om jag skjuter på vissa ställen så åker jag lätt ner. Så man får lätt ner mig. Jag skulle försöka, vill jag försöka skydda vingarna på något sätt. Ja, men jag vet inte hur. Men det här är bara ett litet flyg. Då så här ser det ut. Ja. Men om ni har gillat videon, gilla videon, kommentera och prenumerera för flera sådana här videos.
Jag kommer ladda upp fler såna här så fort jag kan. Även mitt Hexit-äventyr. Det har blivit så här paus på det. Jag ska se vad jag gör åt det. Jag har inte haft så här lust för att spela just det. Men ja, vi får se hur det går med det. Men vi syns i nästa video. Hej då!